Ja, det är lördag kväll. Klockan är 23:59. Vi ser vi där. 59. 23. 59. Så det är typ söndag snart. Typ vilken sekund som helst. I alla fall, jag har nyss sett klart Step Brothers med Will Ferrell och ja. Nog fan han är kanske en bättre komedi antar jag. Det var en stund då det var roligt som man skrattade då typ så här. Sista halvtimman. Annars var den ganska dålig. Tycker jag. Säkert rätt gjort så här rent dramaturgiskt och så, men alltså humoristiskt var det jävligt dåligt tycker jag. Var det lätt läst på Will Ferrell. Vilket jag inte brukar bli, så att den här var jävligt dåligt bra. Vi ser väl när jag ser nästa. Kommer till inlägg. Ser väl om det kommer till för det. I betyg till den här Step Brothers vill jag i alla fall ge en, ja, en 3. Fan kan det vara roande om man är nog trött. Men då skulle det vara jävligt trött. Så att den får 3 av 5. Men det är bara, ja, alltså jag skulle nästan kunna sätta en 2 av 5 på honom också. Det var ungefär som att sitta och se Simpsons avsnitt. Alla har sett det, men man ser det som bara för att det rör sig. Så att, ja, jag skulle vilja tipsa om honom. Om jag säger så. Ja, tills dess så kan man bara säga vi hörs. Hoppas jag. Sen, ja. Vi hörs sen. Tjing. Och som att det måste vi avsluta med